Hej Johan, hur går det med packningen? Hej Emma, det går ganska bra tror jag. Vad har du packat hittills? Jag har lagt ner kläder och min tandborste. Bra, kom ihåg att ta med din laddare också. Just det, den får jag inte glömma. Ska du ta med några böcker? Ja, jag har packat en roman och min anteckningsbok. Smart, det kan vara skönt att läsa på flyget. Ja, flygresan till Oslo tar nästan 2 timmar. Du ska till bergen, eller hur? Ja, först Oslo, sen tåg till bergen. Tänk på att ta med varma kläder, det kan vara kallt där. Jag vet, jag har packat min tjocka tröja. Bra, har du tagit med regnjacka? Nej, det hade jag glömt. Tack för påminnelsen. Ingen fara, det regnar ofta i bergen. Jag tar med min blå regnjacka. Ska du ta med paraply också? Nej, jag tror jackan räcker. Hur känns det att åka till ett annat land? Det känns lite nervöst, men också spännande. Du kommer klara det jättebra, Johan. Tack Emma, det betyder mycket. Behöver du hjälp med att välja skor? Ja, gärna. Jag vet inte vilka jag ska ta. Ta med bekväma skor för att gå mycket. Bra idé. Då tar jag mina sneakers. Perfekt. Har du packat strumpor och underkläder? Ja, jag har lagt ner till en vecka. Bra jobbat. Hur är det med passet? Det ligger i min ryggsäck. Skönt. Och biljetterna då? Jag har dem i mobilen och utskrivna också. Du är så organiserad. Jag försöker, men jag är ändå lite stressad. Det är helt normalt inför en resa. Jag vill inte glömma något viktigt. Vi kan göra en lista tillsammans om du vill. Ja, det vore jättebra, Emma. Okej, kläder, hygienartiklar, pass, biljetter, mobil, laddare, böcker, regnjacka, skor. Och kanske lite snacks till resan? Bra idé. Ta med nötter eller frukt. Jag tar med några äpplen och lite choklad. Perfekt. Har du kontanter eller bara kort? Jag har båda, för säkerhets skull. Smart. Vet du hur du tar dig från flygplatsen? Ja, jag har kollat tåg och bussar. Du har verkligen planerat allt. Jag hoppas det, men tänk om jag blir ensam. Du kommer träffa nya vänner, det vet jag. Jag hoppas det, men jag kommer sakna dig. Jag kommer sakna dig med, Johan. Vi kan ringas eller skriva varje dag. Ja, skicka bilder från bergen. Det lovar jag. Jag ska ta många bilder. Vad ska du göra första dagen där? Jag ska promenera och titta på staden. Besök fiskmarknaden, den är berömd. Bra tips, jag gillar fisk och skaldjur. Och gå upp till Flöjen om du orkar. Jag har hört att utsikten är fantastisk därifrån. Glöm inte kameran då. Nej, den ligger redan i väskan. Hur länge ska du vara borta? Jag ska vara där i 3 veckor. Det låter spännande. Vad ska du göra där? Jag ska studera norska och jobba lite. Kommer du bo hos en familj? Nej, jag har hyrt ett litet rum. Det blir mysigt. Du får laga egen mat. Ja, jag får prova norska recept. Du måste prova brunost. Jag ska smaka. Har du ätit det? Ja, det är speciellt, men gott. Jag är nyfiken på nya smaker. Du är modig, Johan. Tack, men jag är också lite rädd. Det är okej. Alla är nervösa ibland. Jag hoppas att allt går bra. Det gör det säkert. Vi tror på dig. Tack Emma, du är en bra vän. Du också. Vill du att jag hjälper att stänga väskan?
Ja tack, den är ganska full nu. Jag trycker ner tröjan lite här. Så, nu ska den gå att stänga. Perfekt, tack för hjälpen. Inga problem. Ska du ta med en extra väska? Nej, bara den här och en liten ryggsäck. Det räcker nog för 3 veckor. Ja, jag vill inte bära för mycket. Smart. Ska du ta med svensk godis till present? Bra idé. Jag tar med Polly och Marabou. Norrmän gillar svensk choklad. Då ska jag dela med mina nya vänner. Du är så generös, Johan. Tack Emma, vill du ha något från Norge? Ja, gärna något typiskt norskt. Jag ska försöka hitta något fint. Tack. När går ditt flyg imorgon? Det går 10:00 på morgonen. Du måste gå upp tidigt då. Ja, jag ställer väckarklockan på 6. Vill du att jag ringer och väcker dig? Ja, det vore snällt. Jag är morgontrött. Jag ringer dig 6:30, okej? Perfekt. Då hinner jag äta frukost också. Bra. Vad tar du med till frukost? Jag gör en smörgås och tar med kaffe i termos. Låter gott. Du måste äta ordentligt innan resan. Jag vet, annars blir jag hungrig på flyget. Det är inte kul att resa på tom mage. Nej, det är det verkligen inte. Hur känns det nu? Är du redo? Jag tror det. Lite nervös, men mest glad. Det kommer bli ett äventyr. Jag hoppas det. Tack för allt stöd. Det är klart, jag finns här om du behöver mig. Jag vet, du är världens bästa vän. Sluta, nu blir jag rörd. Glöm inte skriva när du landat. Jag skickar ett sms så fort jag är framme. Bra, då kan jag slappna av. Jag ringer dig på kvällen också. Jag längtar redan efter att höra din röst. Vi ses snart igen, Emma. Ja, tiden går fort. Ha en jättefin resa. Tack, vi hörs imorgon bitti. God natt, Johan. Sov gott. God natt, Emma. Vi ses snart.